Jag är så hypad, mina vänner. Det är helg och Bloxburg har fått en Halloween-uppdatering. Det kan inte bli bättre än så här. Så idag ska vi pynta vårt hus inför Halloween. Låt oss sätta igång! Okidoki hörni, så jag är här då i mitt hus i Bloxburg. Och om man nu kollar ut så är alla träden orangea, röda, gula, gröna. Och gräset har blivit orange, för det är alltså höst och Halloween här i Bloxburg. Och det är så himla otroligt, för det har kommit massa nya saker som man kan bygga med. Och mycket av det är Halloween-dekorationer, vilket är otroligt. Jag älskar Halloween och allt det där. Det är så himla mysigt och trevligt och lite läskigt och sånt. Det är otroligt. Så om vi hoppar in här i byggläget sådär, så ska vi gå in här på bygg först och främst, för det finns lite nya saker man kan bygga med. Om man går på nyheter här, då ser ni att det finns jättemånga nya saker här, som till exempel de här olika moddingsarna, för man kan alltså ändra väggar på något sätt. Jag vet inte exakt hur det här funkar, men ni ser, man kan liksom lägga till kanter på sina väggar och sånt, så det är jättekul att man liksom kan ändra sånt nu. Det finns väldigt många olika. Det har också kommit väldigt många nya fönster och lite sådana saker, samt många nya så här växter och sånt för Halloween. Ni ser, det finns läskiga träd och sånt, så det här är så himla coolt. Men det här är inte det viktigaste. Det viktigaste är inne på att dekorera, för där har vi jättemånga Halloween-dekorationer. Kolla in det här. Det är pumper, godishinkar, spindelnät, spöken, häxor, allt sådär som har med Halloween att göra. Och jag är så hypad, för det här ska bli så himla kul att dekorera huset med. Så vad väntar vi på? Jag tänker att vi sätter igång direkt, och jag börjar med lite så här Halloween-slingor, för de är så himla fina. Kolla, det är pumpaslingor man kan sätta över dörren. Jag tänker om vi sätter ut sådana. Nu ska vi se om vi tar sådär. Om vi sätter ut dem här längs väggen liksom, från fönster till fönster. Jag tänker typ där. Och sen där. Och så måste vi nog ha något i mitten där för att liksom täcka igen det. Vad sägs om vi sätter ut en sån här lykta emellan de två? Så där. Då blir det lite så här Halloween och skräckhustema. Okej, så jag lägger lite fokus nu på framsidan av huset. Och då tänker jag att vi ska ha lite olika såna här gravstenar. Så att det ser ut som en liten kyrkogård på min tomt. Jag tänker om vi bara sätter ut såna här längs med. Det där blir nog bra. Och sen ska vi sätta ut lite, nu ska vi säga pumper och sånt. Det är väldigt viktigt. Vi har ganska många här, kolla. Wow. Jag tycker vi sätter ut lite pumper här i trädgården. Som en liten pumpa plantage typ. Och jag ska nog flytta på fyrverkerierna, för de behöver vi inte ha just nu. Det är en sak jag vill berätta också medan vi bygger nu. Jag ska göra en till sån där house tour, alltså när jag kollar på era tittares hus, vilket låter så himla kul, och vi har gjort det två gånger tror jag, så vi ska göra det igen. Men jag vill göra en Halloween special, så om ni nu dekorerar era hus, då har ni en chans att vara med i den videon där jag då kollar på era hus i Bloxburg. Så gå och dekorera hus nu för Halloween, så ska jag göra det. Jag tror, jag kan inte lova, men jag tror vi ska göra det nästa fredag. Vi får se hur det blir, för ibland blir det liksom att inte allt går som planerat, men jag hoppas att det ska bli nästa fredag då spelar in den videon, och då ska det bli riktigt spännande. Så där tänker jag med pumporna, men de är inte säkra, för vi behöver såklart en fågelskrämma. Och kolla vad gullig det är. Det är jättegullig den där fågelskrämman. Vi ställer den där, och ska vi ha en till kanske här bort. Jag vet inte om jag överdriver nu med massa dekorationer, men jag älskar Halloween. Det är så himla kul. Så tänker jag att vi ställer en sån här gammal vattenkanna bredvid den här fågelskrämman, som ser ut som att han har stått där och fixat med pumporna. Sen tycker jag att vi ska ha lite såna här läskiga buskar längs garaget här. De ser ut som liksom ögonen tittar ut där genom buskarna. Det är faktiskt ganska läskigt det där, kolla. Okej, cool. Och vi har också såna träd. Jag tänker vi gör så här. Vi säljer våra träd här framme. Sen kommer vi såklart byta tillbaka till dem senare när Halloween är över. Men vi kan ha såna här läskiga spook trees. Okej. Vi sätter en där och en där. Jag tror nu att det går igenom väggen. Åh, nej. Kolla, yep. Nu har vi en väldigt fin liten gård här. Och så kanske vi ska ha spöken också, för det kan ju spöka då på den här kyrkogården. Det där blir bra, jag tycker om det. Nu har vi en riktigt läskig liten Halloween-ingång här till mitt hus. Sen då ska vi dekorera inomhus, och jag tänker inte göra alla rum, för jag vill inte överdriva för mycket. Men köket är en av rummen jag vill dekorera, för här finns det till exempel såna här dekorativa pumper, och de ser så himla fina ut. Så jag tycker vi sätter ut såna på bordet här. Sen behöver vi såklart lite godis. Jag tycker vi ska ställa ut en godishink här framme. Så. Och sen ska vi också ha dem vid ingången här, för jag tänker, när folk kommer och säger bus eller godis, då måste man ju ha lite godis redo. Då ska vi se, 1, 2, 3, 4, 5. Det är bara jättemycket godis här. Varför inte? Vem gillar inte massa godis på Halloween? Sådär ja. Så jag tänker att vi kan dekorera om här till en liten såhär häxställe. Så jag lägger ut en häxbrygd där och en häxbrygd där, så vi har två stycken på våra mattor. Och sen kanske vi ska ha såna här kistor. Ooh. Läskigt, läskigt. Jag tror vi lägger ut den. Nu ska vi se så vi inte lägger den i vägen för dem. Men jag tror vi kan lägga den här så länge. Jag ska ändå inte använda den där bokhyllan så jättemycket under Halloween. Sen måste vi ha de här. Kolla, man kan ha lite så här dekorationer på fönstren. Så jag tycker vi lägger ut en sån där
och en sån där och en till där och så två till där, och de ska vi då fälla ner senare. Sen så kan vi inte ha ett tomt hus utan vi måste ha lite pumper här omkring också. Varför inte? Sen behöver vi lite spindelnät över huset. Varför inte? Det är ju perfekta väggdekorationer liksom. Och så kanske lite spindelnät i mitt sovrum också. Sen i häxrummet tycker jag att vi hänger upp massa fladdermöss, för de passar ju helt perfekt precis nu vid Halloween och så. Så vi hänger upp dem runt om här som dekorationer. Och sen en liten kornokopia här på baksidan där man äter mat. Det blir jättebra. Och så där så har jag dekorerat utomhus och inuti liksom framsidan av huset. Jag tänker inte göra fler rum just nu, för jag vill inte överdriva, för det kommer ta lång tid att ta bort allt sen. Men jag vill göra baksidan också, för baksidan den passar ju helt perfekt nu för Halloween. Först och främst vill jag ha lite fler så här fågelskrämmor, speciellt här i trädgården, för det är ju helt logiskt och det passar bra in där. Och sedan lite pumpor här omkring i trädgården, för det är också ganska logiskt. Jag menar, det är en trädgård trots allt, så det blir jättebra där. Sen tänker jag att vi hänger lite så här spöklyktor utanför här, typ där. Och sen in hit och längs med väggen här, för det blir bra här vid utsidan. Och sen vid lekplatsen kan vi ha såna här stora upplåsbara spöken och pumper, för de finns nu, vilket är väldigt coolt. Kolla in de här liksom, jag tänker att de passar där. Jag har inte jättemycket plats kvar vid trädgården liksom, så jag vill inte lägga in det där. Och sen lite fler såna här läskiga buskar längs med. Nu la jag ut den där fel, vi ska fixa det. Så där någonting, så nu börjar vi få ett riktigt läskigt hus här i Bloxburg. Lite mer spindelnät skadar ju inte, alltså det här är så himla kul att bara lägga ut massa dekorationer. Sen kan vi nästan byta ut de här busken också, för vi har ju tre buskar längs med väggen där som skulle bli ännu bättre om de blev lite läskiga. Och så gigantiska spindlar här i trädgården. Alltså det kan ju inte bli bättre för ett Halloweenhus. Sen ligger lite så här löv här omkring, för jag tänker att nu borde de ha fallit ner från träden under hösten här. Så där någonting, jag tycker det blir bra här med Halloweenpyntet. Nu tycker jag vi går in i spelet och kollar på det. Okej, kolla in det här va. Så det här är alltså trädgården då på framsidan med alla gravstenar, pumper, fågelskrämmer, lite spindelnät och sånt. Och så är det spöken och sånt. Och så har de där läskiga buskarna då som står här utanför mitt garage. Alltså de är så himla coola med ögonen. Och sen så lägger jag då ut de här sakerna på fönstren som man då kan fälla ner. Kolla. Du. Wow, och sen tror jag från insidan man ska se. Japp, där är ett spindelnät. Jag vet inte om jag satte den bak och fram eller inte, men det verkar som det är. Och då tror jag också jag gjort det med alla andra också. Ni ser, där är spindelnät. Och sen här då ska det vara... Ja, den huvudlösa hästmannen. Och så borde det vara lite japp. Fladdermöss i de här fönstren. Jag satte dem bak och fram som sorgligt nog. Men jag tror ändå det blir coolt utifrån. För kolla, då får de liksom Halloweenfärger på fönstret istället för ingenting liksom. Så det är ändå rätt bra. Sen har vi ögon i träden också. Alltså det här, de här dekorationerna, de är så coola. Om vi sen då går in här så har vi då vår häxbrygg som står här. Och så kan man, vänta, kan man sova i den här? Man kan sova i kistan. Och så står det också här att man kan skära de här pumporna, kolla. Wow, jag visste inte att man kunde göra det, vad coolt. Man kan liksom skära ut ansikten i pumporna efter att man har lagt ut dem. Så där, och nu ska vi se vad blev det för ansikte. Det blev en ondskefull pumpa, wow vad häftigt. Jag visste inte ens att man kunde göra det, det är ju riktigt coolt. Och sen har vi en massa godis här som man kan ta och gå bus eller godis här i Bloxburg. Men det är ju bara den 31 oktober, så det är ju inte ännu. Men man måste ändå vara redo här med dekorationerna. Jag gillar att den liksom svingar lite den där hinken, det är så coolt. Och sen kan man säkert äta ifrån den också, eller? Nej, det kunde man inte. Sen då i köket så lade ut lite så här dekorativa pumper. De är så himla fina. De skulle man faktiskt kunna ha kvar här efter Halloween också. För de passar ju ändå bra in här. Och sen då, om vi går ut på trädgården. Det är här jag har nästan mest dekorationer. Här har vi lite spökhäxor. Vi har buskar. Vi har massa spindlar. Och gud, kolla vad stora de är. De är jättestora. Och sen är det också en så här kornokopia tror jag de heter. Där man liksom har som ett horn med massa så här pumper, frukt och annat gott. Sen då kan man gå igenom här. Det är lite som en spökvandring vid en trädgård. Och då kommer man bort till själva växthuset här. Och här har vi väldigt många pumper som vi sen kan skära ut om vi skulle vilja det. Och så har vi också en fågelskrämma. Och de här minipumperna, kolla, de är pyttesmå små där på marken. Jag köpte några sådana för jag tyckte de var rätt coola. Så ja, det tyckte jag var bra. Och en sak jag glömde kolla på hörni, det är i ingången. Då har jag ju en massa fladdermöss i taket. Jag kollade inte upp riktigt, men vi ska se. Ja, där hänger de. Åh, vad coolt. De kan också, ja, de åker runt liksom om man hoppar in i dem. Vad häftigt ändå att de har såna dekorationer. Och ja, jag tror att det var allt för mitt lilla Halloween-pyntade här i Bloxburg. Den här uppdateringen är helt otrolig. Vi ska göra fler videos på det här. Jag tror också det är möjligt att jag, Olof och Ambo kommer dekorera vår mansion tillsammans om ni skulle vilja det. Och sen ska vi också gå lite bus eller godis kanske. Vi får se helt enkelt. Men hörni, tyckte ni om dagens video när jag dekorerar mitt hus här i Bloxburg, så får ni jättegärna lämna en like nedanför. Och glöm inte också att prenumerera och klicka på ringklockan så ni inte missar några av mina framtida videos. Så hörs vi i nästa. Hejdå! Woo!